Och Kennedy, första passet på nya mattan på Årsta, hur var det att spela här? Jo, det var jätteskönt faktiskt, väldigt underlättande, för jag tycker att många tycker också det, istället för att åka runt med bilar och så här, så att jag tycker att den är jättebra. Den är väldigt mjuk om man jämför den med egentligen Tele 2, så är den här väldigt bra just för mig i alla fall, som får, vi kommer säkert träna ganska mycket här, så att det är jättebra. Hur har det varit att behöva åka runt på olika ställen under hela säsongen? Ja, men det har varit jobbigt. Jag tror att många har känt likadant, utan vi har inte fått som just nu här. Man kan stå och skjuta i en halvtimme utan problem, utan att känna att det är stressigt. Och vi har möte och det är videogenomgång och allt det här. Man måste passa tiden hela tiden. Och nu vet man att man kan ta en halvtimme här och skjuta och nöta på det man är bra på och försöka vässa till det. Till riktigt bra helt enkelt, och jag tror att det är jätteviktigt. Det har ju hänt en del sen säsongen slutade, ja, den stora händelsen då att Mats Ingblad och Nanne Bergstrand kommer in. Hur har ni reagerat på det i spelartruppen? Jo, jag tror att det är många som har varit väldigt, väldigt glada liksom, och just att också att Nanne just valde Hammarby. Många som trodde att han kanske skulle gå till något allsvensk lag, och han väljer att komma till Hammarby. Det tyder ju på att han tror mycket på det här, och jag tror att många är väldigt glada att vi har en tränare som har väldigt stor erfarenhet och rutin och kan komma in och göra ett bra jobb här i Hammarby. Och all respekt mot vad Denneby och alla andra här har gjort. De har gjort det väldigt bra, men Nanne får man ju ändå säga, han har ett stort CV liksom, och det tror jag är jättebra. Vad har du för relation till Nanne och Mats sen tidigare? Har du stött på dem? Ja, det är klart. Jag mötte ju faktiskt Kalmar också när det hette en gång i tiden Super Toto, tror jag att det hette, när vi spelade mot dem mot Twente när jag spelade i Holland. Då var ju Nanne som tränare då med, och sen självklart alla svenska matcher jag har spelat under min tid här i Sverige har jag mött flera gånger Kalmar och Nanne och så här, så att det är klart. Och Mats Ingblad hade jag ju som tränare i Iraklis i ett år, och jag menar, jag känner till i alla fall Mats väldigt bra, men självklart Nanne är väl, jag känner inte honom så där egentligen, men man vet ju vad det är för tränare, och han är duktigt, väldigt duktig på taktiskt och har gjort det väldigt bra i Kalmar och visat att han är en otroligt duktig tränare och väldigt klok och smart, så att det ska bli jättekul att jobba ihop med dem. Nu har inte Nanne anslutit, han har missat matchen mot Vasalund här. Hur ser du på träningsmatchen som vi ska spela? Nej, men det är bra liksom, och även om nu om inte Nanne och Mats är tillgängliga och ser den här matchen, så vet jag inte om Mats kommer, men i alla fall så är det jätteviktigt, för det är nya killar här, nya ansikter här, och de kanske får chansen att visa upp sig. Och så här, så att, det är klart att det är inte så mycket kvar den här säsongen, och man vill ju också gärna ha lite semester också och ladda batterierna inför nya året och så här, men jag tror ändå att det är bra att visa ett bra intryck. Det är alltid bra, tror jag, just för många som känner att de behöver göra det liksom.